Okej, nu hade jag tänkt att göra en sista serie om skolan. Och det är alltså de sista veckorna i nian. Om ni är inte intresserade i detta så kan ni bara klicka bort från den här videon. Men om ni är intresserade så börjar serien nu. Idag vaknade jag väldigt tidigt på grund av solljuset. Jag gjorde mig i ordning för att göra frukost mycket tidigare än vanligt. När jag hade borstat mina tänder så satte jag en timmes spelande på min gamingdator och sedan var det dags för mig att gå. Jag tog mopeden ur garaget och körde iväg, utan jacka. På grund av att det också var lite vindigt så skakade mina axlar upp och ner på vägen till skolan, men jag klarade mig dit. Jag väntade på mentorstiden inne i A10. Där gick Fredrik och Susanne igenom våra två sista veckor på skolan, vilket jag kommer gå igenom när det som ska hända då har hänt. Efter mentorstiden släpptes vi och vi fick vänta på våran sista hemkunskap. När vi alla skulle gå in så gick alla in till sina salar och sist kvar var jag, Douglas och tjejerna i mitt gäng. Men vi gick också in förstås. Idag skulle vi titta på några filmer som handlar om varför köket är den viktigaste platsen i vårt hus att behålla som rent. Efter de filmerna så skulle vi sätta igång med att städa alla kök i klassrummet och vi fick varsin trasa och handduk. Jag städade kök 4 genom att ta upp alla redskap ur den övre lådan för att städa i den. Jag förtjänade först på att jobba själv, men en minut senare så kom Svea och började hjälpa till, vilket gjorde mig mer sällskap. Svea bad mig att plocka ut alla köksredskap ur lådorna så att hon skulle diska dem. Och med trasan jag fick samt en liten tvättsvamp så skulle jag städa bort all smuts i lådorna. Dock var det lite svårt att använda tvättsvamp i de två nedre lådorna när jag insåg några lökrester i dem. Så där kom trasan till en användning. Och när Svea hade rengjort varje redskap fick jag lägga dem tillbaks i deras rätta lådor. När köket var rent så gick jag och Svea skilda vägar för att fråga om de andra behövde hjälp. Svea frågade Alma om hjälp och det ville hon gärna ha. Den enda jag frågade om hjälp var till Douglas, men det behövde han inte. Jag gick runt tills alla var färdiga. Då fick vi skriva en utvärdering, men vi råkade få fel papper utdelade till oss. Så vi fick lämna tillbaka papperna och få några annorlunda istället. Om vi hade skrivit namn så fick vi sudda ut det genast. Dessa papper var utvärderingar om hemkunskapen under hela högstadiet. Jag skrev gärna på det och lämnade det till Susanne och väntade tills alla hade lämnat sitt utvärderingspapper till läraren. Då skulle vi som ville få en skål med vaniljglass och alla förutom Douglas ville gärna ha lite glass. När vi hade ätit färdigt så la vi skålarna och skedarna i diskmaskinen och sedan fick vi gå ut ur ett hemkunskapsrum för antagligen sista gången. Så när jag gick igenom dörrtröskeln så vände jag mig och bugade åt rummet för att säga farväl till ämnet. När jag, Alma och Svea var på väg mot nästa lektion så var klassrum A7 som vi passerade öppet. Där inne satt F-klassen, men även min låtsaskompis radioapan, Jona, Theodor och Ture från B-klassen hade gått in där. Jag och Svea gick in för att umgås lite med de ungdomarna fast Alma gick vidare i korridoren än in med oss. Jag gick ut igen och sedan mot A14. Hugo och Isak satt där inne och chillade. Hej Oskar, sa Isak. Vet du Isak, jag hängde med Hugo i fredags, sa jag till honom. Nej, det visste jag inte, sa Isak tillbaks. Ja, det gjorde vi faktiskt, sa Hugo då till Isak. Och för att berätta sanningen. Fredagen den 26 maj var det en tonårsfest i Smyrnakyrkan i Haga i centrala Göteborg. Dit åkte jag kollektivt, men där fanns knappt någon jag kände. Men jag lyckades precis innan jag lämnade ta en burk med Coca-Cola Zero Sugar med mig. Och med den i handen skulle jag åka hela vägen hem för att äta fredagsmys innehållande chips. Men så skulle jag till det dricka den läsken. Jag beslöt för att åka kollektivt, fast jag vill inte åka från hållplatsen Hagakyrkan. Så istället bestämde jag mig för att gå mot Järntorget. Men då, vid ett övergångsställe, såg jag något väldigt bekant. Det var Hugo som gick över gatan tillsammans med en kompis som jag knappt känner till. Och för att skydda den här killens identitet än så länge kan vi kalla honom för Simon. Jag började hänga med dem. Vid ett tillfälle fick jag ett telefonsamtal från farsan
och han undrade var jag var någonstans. Jag berättade att jag hängde med Hugo och han berättade vad han och Simon skulle göra. Och det kunde jag hänga med på. Och jag lade sedan på. Vi gick in i ett av kvarteren och där skulle Simon gå och hämta en sak i sin lägenhet medan jag och Hugo stannade kvar i innergården och väntade. Efter någon minut kom Simon tillbaks och då gick vi ut från kvarteret och mot Järnvågen hållplats och därifrån tog vi buss 50 till Berylgatan hållplats. Vi hoppade av där och gick hem därifrån. Fast en sak Hugo aldrig berättade för mig förrän 3 dagar senare var att han träffade en kändis inne på stan innan han såg mig. Jag trodde först att han struntpratade, men han hade bildbevis på att han faktiskt gjorde det. Och vem var då kändisen han hade träffat? Jo, det var Vänsterpartiets ledare, Nooshi Dadgostar. Då frågade jag också honom om han tyckte att Jan Björklund och Jonas Sjöstedt ser lite lika ut varandra. Men det sa han att han inte tyckte. Jag gick ut igen och väntade på SO:n. Under tiden så bad Isabella och Andres mig att vara med på en Snapchat-bild där jag pekade långfinger. För det var en person till dem som betedde sig väldigt elakt mot dem. Men jag tackade absolut nej åt det. Noah Fager kom då och sa hej till mig. Jag skvallrade på Isabella och Andres åt honom för det de bad mig att göra förut. Noah sa åt mig att ignorera dem. Men då bad Isabella mig att istället för att peka långfinger så kunde jag göra en dab åt hennes snapbild. Det gjorde jag. Christer kom sedan och släppte in de coola tjejerna i en bakdörr av A11 och den gick även jag in genom. Jag och tjejerna var först in och sedan kom även många fler. Många gick sedan iväg för att göra lite scener inför filmer som vi alla högstadieelever ska få se under skolavslutningen. Jag skrev vidare på mitt manus och sedan gick jag till A14 för att jag hade också kommit på en ny idé. Filmen jag ska göra ska handla om en vanlig vardag i mitt liv. Och då kom jag på att jag kunde göra första delen när jag kom hem. Nils tyckte att det var en utmärkt idé. Och sedan när jag kom hem gjorde jag lite grann av den. Dock kan jag bara säga att jag vet inte om detta är något som jag ska publicera på YouTube. Men förhoppningsvis kommer den att bli populär bland eleverna på högstadiet i min skola. Jag fördrev hellre tiden i klassrummet med att skriva om politiker istället för att spela in. När vi fick avsluta lektionen så gick vi alla mot skåpet och sedan mot bamba. Jag åt och gick sedan för att vänta på tyska. Under tiden satt jag i D-korridoren och spelade Asfalt 9. Då kom också Lisen och Stina från A-klassen förbi och frågade om jag ville hänga med dem ut. Jag gjorde det gärna, så vi alla tre gick ut och satte oss vid en bänk. Lisen och Stina satt sig mitt emot varann och jag satte mig vid Lisen. Där började också berätta en massa historier om mitt liv och då fick jag också veta att det hade skett några sammanträffande mellan mig och någon av både Lisen och Stina. För att nämna några saker. Jag föddes den 12 juli 2007 på Mölndals sjukhus, vilket var det sjukhuset både Lisen och Stina också hade fötts på. Och en annan sak dock. Alla de där 4 tjejerna i A-klassen, alltså Lisen, Stina, Molly och Mira, är alla äldre än mig. Vi alla är 07 år och skulle man ta födelsedagsordningen på oss 5 så skulle det bli så här. Lisen 1 januari, Mira 2 januari, Molly 13 april, Stina 6 juni, jag 12 juli. Ett annat sammanträffande. Jag berättade vilka dagis jag har gått på. Jag har gått på 3 förskolor och den andra jag gick på var Skattegårdsvägens förskola. Jag bytte dit från att ha flyttat från Oliverdal till Tynnered. Och av någon anledning minns Lisen att jag gick där. För hon sa att hon också hade gått där när hon var liten. Fast det var vid detta tillfället jag inte kunde lära mig ett endaste namn på hela den förskolan. Så när jag fyllde 3 fick jag byta dagis för 3:e gången. Och mirakulöst blev det en framgång för mig. Jag berättade även om hur jag kom på min låtsaskompis radioapen för Lisen och Stina och även alla mina idéer om hur hans släkt ser ut framför honom. Detta är nog inget sammanträffande, men radioapen blev min förebild efter att jag hade sett det barnspelet när jag var 5 år gammal. Och det var det bästa spelet tyckte jag då. Stina höll verkligen med mig. Efter ett tag bestämde vi oss för att gå in igen. Vi satt oss på den bänken som är precis utanför tyska klassrummet. När Lisen sedan skulle gå så bad Stina oss om att få vara med på en bild som hon sedan skickade till mig. Den är faktiskt rätt så pinsam. Men Stina ville att jag skulle hålla om Lisen eftersom jag gillar henne som mest i det där lilla gänget. Lisen gick medan jag och Stina blev kvar. Sedan började franskan för Stina så då gick hon in och jag reste mig upp för att hänga med andra personer såsom Jona eller Svea. Eller radioapan.
Vi gick sedan in på tyskan, men det enda som fanns kvar att göra var att lämna in sin bok och även kolla sitt betyg, eller inte förrän på torsdag. Jag, Jona och Svea valde att förskjuta det tills på torsdag, så då gick vi ut och fick en timmes rast. Jag gick in till A14 för att skriva på min biologiredovisning som jag var taggad på att få göra idag. Under tiden gick även Hugo och Isak hem. När jag var klar så gick jag därifrån och väntade vidare. Under tiden jag väntade så skulle A-klassen lämna skolan för veckan för att åka på klassresa till Mellerud. Jag gav handshakes åt killarna att lycka till på resan. Bland annat Olle, Ivo, Erik, Arvid, Oliver och Benjamin. Till Lisen, Stina, Molly och Mira gav jag alla varsin kram. Noah bad efter det mig att komma för att han skulle se en hemlighet åt mig medan han skulle gå och dricka lite vatten. Och när det gäller hemligheter så ska jag helt enkelt inte se dem alls på offentliga platser. Men det hade ändå inte varit lätt för mig att vilja sprida hemligheten, för den är ganska mardrömsframkallande. Jag insåg sedan också att inga D-klassare var ute och väntade på sin lektion, så jag trodde då att den sista lektionen var inställd. Detta skulle också betyda att min redovisning aldrig skulle bli av idag, så jag blev besviken och beslöt att gå till A14. Jag sa där till Nils att jag misstänkte att biologin var inställd. Eftersom Hugo och Isak hade gått hem tidigare så sa Nils att jag också kunde gå hem, så då gjorde jag det. Men på väg mot skåpen mötte jag Markus som går i samma grupp som jag. Jag tror nog biologin är inställd, sa jag till honom. Va? Jo, eftersom A-klassen har åkt på klassresa och alla D-klassare också har gått så måste den vara inställd. Nej, sa Markus och kände på dörrhandtaget till A3. Det var låst. Han knackade, men ingen öppnade. Det är ändå samma sak för mig tidigare, sa jag till honom. Jag tror jag ska ringa Alma. Det försökte jag med, men jag fick inget svar. Ska jag testa? Sa Markus. Ja, gör det, sa jag. Och Markus satte sig ner och försökte ringa. Denna gången svarade hon. Hej. Hej, är sista lektionen inställd? Nej, jag är bara hemma. Varför är du hemma? Jag ska testa att ringa Greta, sa Markus. Och då gjorde han det. Och lika som med Alma så svarade Greta också. Ja, Markus. Är sista lektionen inställd idag? Nej, vad menar du? Nej, jag menar, klassrummet till biologi är låst och det är mörkt där inne och Oskar tror att vi har slutat för dagen. Nej, vi är alla inne i fysiksalen, hela klassen. Okej, vi kommer, sa Markus och lade på. Vi gick då mot klassrum A5, Markus och jag. Greta släppte in oss och där fick vi betyg i antingen fysik eller biologi. Mitt betyg blev ett D. Vi stannade där ända tills alla hade fått sina betyg. Då fick vi gå hem. Vid skåpen frågade Markus om jag hade med mig moppen. Och det sa jag ja åt. Kul, ska vi köra med varandra ute på vägen? Sa Markus. Det kan vi göra, sa jag. Och vi båda gick med varandra sedan ut mot våra mopeder. Vi låste upp dem och körde sedan vidare hem.